Tillbaka hit till Expressens scen i Almedalen i Visby. Idag så är det Miljöpartiets dag. Isabella Lövin ska göra premiär vid talarstolen ikväll 19.00. Talet ser ni såklart på Expressen.se. Nu har vi en till debut här på scenen. Det är den nya miljöministern Carolina Skog. Välkommen hit. Tack så hemskt mycket. Jag frågar vad skillnaden var att vara i Almedalen nu som minister och förut som kommunalråd. Det är inte så väldigt stor skillnad. Det handlar om att prata politik, möta människor och utbyta idéer. Och det är jättekul, men jag känner mig väldigt hemma här i Almedalen. Mm. Mycket frågor kommer handla om brunkålet, sa jag här innan. Och då sa du, det är lika bra att riva av det här plåstret. Mm. Är det så du känner? Ja, men kring att prata om det. De flesta seminarier jag varit har vi börjat med att inleda med den frågan. För det är lika bra, det är många som tänker på den och känner kring den. Mm. I lördags meddelade ju då regeringen, Socialdemokraterna och Miljöpartiet att den tyska brunkolsverksamheten kommer att säljas. Vad tänker du kring det här? Jag vet att det finns enormt mycket känslor som är liksom investerade i just den frågan. Och de reflekterar ju att det finns en enorm oro som jag också delar kring brunkolsfrågan i stort, eller kolfrågan i stort. Den är nästan ett bokstavligt svart hål i klimatfrågan. Den måste hanteras. Och vi har inga verktyg helt klara. Och det har liksom investerat i just den här frågan. Vem som ska äga ett par brunkolsgruvor i Tyskland. Och den har, just den biten har fått en oproportionerligt stor del i debatten. Vi måste hantera det rationellt. Det var ett svårt beslut att fatta. Men det gäller nu att vi går vidare. Och att vi fokuserar på att hantera detta frågan på en europeisk nivå. För det är där lösningarna finns. Men är du stolt över det här beslutet? Jag är stolt över att, att vi som miljöparti kan hantera den på ett rationellt sätt. Och att vi också kan hitta ett nytt fokus där vi och visa att vi inte ger upp frågan. Och det fokus vi nu har hittat handlar om den europeiska politiken. För det är på europeisk nivå vi verkligen kan hantera kolfrågan i stort. Och genom en gemensam klimatpolitik och gemensam energipolitik. Det finns ju de som har pratat efter det här beslutet i lördags att det här är bland det största sveket i Miljöpartiets historia. Vad säger du om det? Ja, det tycker jag är en grov överdrift. Det vi sa i valrörelsen var att vi ville ändra ägardirektiven för Vattenfall. Efter valet får vi konstatera att det inte finns majoritet i Sveriges riksdag för att göra det. Och om det då finns ett svek så är det de partier som inte klarar av och backar undan och inte vill hantera frågan. Miljöpartiet har varit tydliga. Vi kommunicerade på sätt i valrörelsen som har bidragit till att frågan har fått glidit iväg en del. Och där ska vi vara självkritiska. Men om vi tittar på vad vi gick till val på och sen kan konstatera att en majoritet i riksdagen är någon annan. Det är ju bara så är det i politiken ibland. Mm. Mm. Greenpeace beskriver ju det här bolaget då, EPH, som då vill köpa brunkolen och verksamheten ifrån Vattenfall som en klimatskurk och som också är fälld för korruption. Och de säger att de har absolut inget miljöansvar. Vad säger du om det? Gedigen kring försäljningen, eller processen kring försäljningen har varit väldigt, väldigt gedigen. Och från Miljöpartiets sida och med de tjänstemän som vi har tillgängliga har vi vändit och vridit på varenda sten av alla aspekter av försäljningen. Och försäljningen följer ett antal väldigt formella processer där bland annat granskar ägaren enligt en standard som kallas hel- och renprocess. Och i den processen så får köparen godkänt. Och det är en process som är framtaget för hur man ska granska företag som ska kunna köpa statliga bolag. Och det är den processen vi måste följa. Sen gör det bolaget en helt annan analys av framtiden från kolen än vad Vattenfall gör. Vad vi från Miljöpartiet tidigare gör. Och en annan analys än den tyska regeringen gör. Men det är ju deras risktagande som de tar. När jag lyssnar på dig här så låter det lite som, du är lite inne på samma spår som språkröret Gustav Fridolin, att det känns som att ni rycker lite på axlarna och det här med brunkolen, det var väl inte så himla farligt. Vad är det? Nu säljer vi vidare det. Det här är inte vårt problem längre. Jag tycker vi rycker verkligen inte på axlarna. Vi har lagt enormt mycket tid här under våren att granska affären. Baklänges och framlänges och försätta oss in i alla delar. Vi har funnit att den är
ur formellt sett en korrekt affär och därför ska regeringen svara ja. Jo, men det är väl ingen som kritiserar affären i sig rent affärsmässigt eller juridiskt. Här pratar vi om liksom Miljöpartiet kanske ideologiska frågor. Ja, men den del som vi får kritik för handlar ju om hur vi kommunicerar i valrörelsen, och där är vi öppet väldigt, väldigt självkritiska, både jag och Isabella och Gustav. Vi bidrog till att landa den här frågan med en oproportionerlig symbolisk betydelse, som om det var den frågan, vem som äger de här gruvorna, som avgör hela kolfrågan. Ni och där har vi göra lite billiga bidrog politiska vi till en debatt som har spårat ur. Och där ska vi ta ansvar och vara självkritiska, men vi måste kunna särskilja det från den faktiska hanteringen och själva beslutet. Okej, ni försökte vinna lite politiska poäng i valrörelsen och göra det här till en stor fråga, även om det inte var det nu då. Och om ja, det är ju en valrörelse, vill man ju kommunicera enkelt. Ibland blir det för enkelt. Okej, ni gjorde fel där. Nu har ni då valt att sälja brunkålen. 1 juli här så infördes ju också solskatt i Sverige. Mm. Vad är det här? Ja, det är en del av en ganska märklig historia. Vi styrs ju vad gäller beskattning i Sverige väldigt mycket av EU-regler. Mm. Och vi i regeringen har en bild, eller vi gör allt vi kan för att göra det enkelt att investera i solceller. Och vi hade en tydlig idé om hur vi ville genomföra det, men den stoppades av europeiska lagar, och därför har vi fått knixa till en annan modell där vi både måste lägga ut en beskattning och samtidigt lägger vi ut stödjande subventioner till samma frågor, och det är inte det ideala sättet att arbeta. Sammantaget blir effekten för det som gör investeringen god, men den är onödigt krånglig, tycker vi i hela regeringen, men det är, här handlar det som så ofta, att använda de verktyg som finns och göra det bästa av det när vi agerar inom ett väldigt tajt europeiskt regelverk. Okej, så att inom loppet av några dagar så annonserar ni från Miljöpartiet alltså att brunkålen säljs. Det införs skatt på sol, på solenergi. Det går så där nu, va, eller? Jag tycker att vi från regeringen har en väldigt, väldigt kraftfull klimatpolitik. Eller jag vet att vi har det. Klimat är en av våra tre gemensamma prioriteringar. Och vi har genomfört en rad reformer. Och framförallt lägger vi väldigt mycket statliga pengar just nu på klimatfrågorna. Och det märks när Almedalen att de pengarna börjar få effekt ute i landet. Och när det märks så vet jag att folk också kommer märka av vår väldigt aktiva klimatpolitik. Familjebostäder i Stockholm gick ut då med efter den här solskatten som ni införde och säger att nej, nu blir det inga fler investeringar i solenergi för oss. Nu lägger vi ner det här är inte lönsamt. Ja, det systemet vi har nu gynnar framförallt som privatpersoner och småskaliga ägare av solkraft. Vi har Men hela tanken är väl att de stora företagen ska få in det här, och det väljer de ju nu inte att göra. Och vi har inte hittat en ideal lösning för de större aktörerna ännu. Men sammantaget så har vi genomfört reformer som innebär att solel i Sverige har en gynnsam framtid. Och det baseras bland annat på överenskommelserna i energiöverenskommelsen. Sen har vi ju då det här med migrationen. Vad tänker du kring det nu så här efteråt? Vi hade en otroligt turbulent höst. Det vet ju jag som satt och ansvar för bostadsfrågorna i Malmö under hela hösten. Och arbetade i en krisorganisation under hela hösten. Och det fattades beslut som var otroligt tuffa. Vårt fokus från Miljöpartiets sida, det är att se till att de tillfälliga lagar som är beslutade ska bli tillfälliga. Och metoden att göra det handlar om att stärka arbetet med etablering och integration i Sverige. Så att vi stärker upp vår förmåga att ha en internationell solidaritet och ha en stark asylrätt i Sverige. Så att eftersom den här lagstiftningen då ska vara tillfällig, så till alla de flyktingar som finns ute i världen, så vad ska man säga? Tough shit, ni valde fel tidsperiod. Vi kommer tillbaka om 3 år, då kanske ni är välkomna igen. Ja, vi har ju en otroligt problematisk politisk debatt och situation i EU och Europa. Där EU samlat inte klarar av att ta ett gemensamt ansvar i en otroligt allvarlig situation vad gäller migration i världen. Och det är hårt att bara se det, att Europa misslyckas gemensamt i den här frågan. Men det bästa vi kan göra hemma, det är att se över hur vi arbetar med etablering,
och integration för de som kommer hit, så att vi står starka och kan återupprätta en stark asylrätt i Sverige. Det är det vi måste göra nu. Just nu så kommer 300-500 personer i veckan hit till Sverige som ni väljer att släppa in i landet. Är det en bra siffra? Man kan inte. Det vi måste fokusera på är hur vi bemöter de som kommer hit, så att landet står starkt och kan bli ett mer öppet land och där vi kan etablera lagliga vägar till Sverige. Det är ju en av de viktigaste frågorna från Miljöpartiets sida, där vi också har en särskild utredare. Så att de som har starkt skyddsbehov kan ta sig hit utan att riskera sina liv på vägen. Och att få till det regelverket är en av våra prioriteringar. Och det andra är att ha en stark etablering. Så att de som kommer hit snabbt, kommer in i Sverige, finner sin plats och den trygghet de söker. Sverige har nu alltså några av Europas hårdaste asyllagar. Du och regeringen bygger höga murar för att människor inte ska kunna ta sig in hit i Sverige. Det här med migrationen har ju alltid varit en hjärtefråga för er i Miljöpartiet. Hur är stämningen i partiet? Är ni på topp? Är ni likadant här? Ni river av plåstret i den här frågan också. Vad gäller migrationen så har vi ett mycket intensivt arbete inom Miljöpartiet på olika nivåer som just handlar om att hitta de konkreta lösningarna ute i kommunerna, i landstingen, som gör att vi stärker etableringen. För vi fick konstatera att vi från Miljöpartiets sida har fokuserat för mycket på migrationspolitiken, men inte helt och hållet följt upp den med en stark etableringspolitik. Men det är ett väldigt intensivt arbete. Vi har haft möten här, flera möten under våren internt i partiet om den här frågan. Och vi har väldigt mycket kunskap om det här ute i våra kommunorganisationer som vi nu arbetar på att samla upp, så att det också blir en stark nationell politik. För det görs väldigt mycket gott, inte minst i det civila samhället i Sverige, för att möta nya människor och välkomna dem. Och det ska vi ta tillvara. Jag tänker lite på din retorik här när vi står och pratar. Ingenstans i det här så pratar vi ju riktigt om medmänsklighet. Vi pratar inte om att 65 miljoner människor är på flykt i världen. Vi pratar mycket, eller vi, du pratar mycket om hur vi här hemma ska klara oss. Att vi måste klara de här grejerna. Hur tänker du kring det här? Att vi har sett ett skifte i retoriken från er politiker? När jag pratar om hur det praktiskt går till handlar om att jag tycker att min roll som politiker är att bygga en bas så att samhället kan stå starkt och, som jag flera gånger har sagt, kan vara ett land med stark asylrätt. Och basen för anledningen till det handlar ju om en solidaritet med de som flyr. Och en förståelse eller en medkänsla för deras situation. Men ansvaret i den politiska organisationen är att stärka det offentliga och det civila samhället för att ta emot människor på ett riktigt bra sätt. Det är basen för att kunna ha en solidarisk politik. Men jag är också, som jag sa tidigare, djupt oroad över den riktning som Europa går och den diskussion som finns i Europa, men som också märks allt mer här i Sverige, som är långt ifrån solidaritet. Och där migration bara framställs som ett skrämmande hot. Men att genom att visa men hur det går till. Men bidrar inte du till den bilden då? Genom att ni säger att nej, men de här 100 personerna, det räcker. Vi ska inte ta hit massor med människor. Genom att fokusera på etableringen i vardagen, i det som händer i kommunerna, så bidrar jag till att bygga upp en motbild till de som beskriver migration bara som ett skrämmande hot. Det bygger en stark bas där vi visar upp exempel. Så här går det till. Och så här gör vi, välkomnar vi människor i Sverige på ett sätt som stärker Sverige. Som gör oss till ett öppnare men också starkare land. Och faktiskt pratar solidaritet och ekonomi tillsammans för att bevisa att det håller. Och att det går att genomföra. Det är min metod för att möta de mörka krafterna. Till slut, den svensk-eritreanske journalisten David Isaak har ju nu suttit fängslad i Eritrea i ofattbara 5402 dagar idag, fortfarande utan rättegång. Vad ska du göra för David Isaak? Ja, jag jobbar ju väldigt nära med demokratiminister Alice Bah Kuhnke, som arbetar både i Sverige men också för att stärka de svenska organisationer som jobbar internationellt för yttrandefrihet. Men också genom att värna och stå upp för den svenska yttrandefriheten och berätta om den i världen. Det tror jag är ett avtryck vi kan göra globalt när vi pratar med andra ledare. Och
aktörer i andra länder berätta och skryta om den svenska yttrandefriheten och hur den är en del av vår central del av vår demokrati. Det tror jag är ett sätt att vi i längden gör det möjligt för journalister att verka i fler länder i världen. Okej, Carolina Skog, tack så mycket för att du kom hit. Tack.